Ja, vad härligt. Hörrni, nu är vi framme vid något så otroligt spännande som Katarina som har rest hit från Skövde tillsammans med sin bror Kent och ska spela om 3 miljoner kronor. Det handlar om finalspelet. Alltså det är lite spännande, Katarina, tycker jag. Mm. Därför att du har 3 barn. Ja. Din yngsta dotter Linda. Ja. Ja, hon har drömt. Ja. Vad har hon drömt? Hon har drömt om en summa som kommer att bli ikväll, så vi får se om det stämmer. Ja, och jag trodde ju någonstans att hon hade sagt den här summan till mig. Hon har inte sagt den ännu. Nej, för jag ville inte det förrän efteråt. Nej. Nej. Jag fattar. Ja. Och hon tittar ju nu, så hon kan ju skicka sen när det är färdigt. Kan vi inte be Linda att hon skickar sms till dig nu innan vi har spelat så vi vet att det stämmer sen? Ja. Vi gör det. Vi säger det till Linda. Linda, ja. Smsa till mamma nu och säg vad du har drömt att hon ska vinna. Mm. Ja, du. Vi har ju då 3 stycken hjul här. Det första ska vi då plussa ihop en summa. Mm. Den största summan är 300 000, minsta är 100 000. Ja. Och ska vi plussa ihop dem och sen ska vi ge oss på gångerhjulet. Ja. Med ultimat jättetur så blir det 3 miljoner kronor. Ja. Förhoppningsvis. Förhoppningsvis. Vad det än blir det bra. Ja. Nu kör vi! Finalspelet är igång. Yes. De 2 hjulen snurrar. Och Katarina som jobbar med att laga mat i Skövde. Vi kan konstatera att första summan blir 150 000 kronor. Där har du ökat på med 50 000 redan nu. Och så hittar vi då 75 000 kronor. Vi plussar ihop det här och kommer upp i summan 225 000 kronor. Innan vi har gjort gång i hjulet. Ja. Så du har vunnit mer än 125 000 kronor mot vad den nu kom hit. Ja. Känns det bra? Det känns bra. Frågan är om Linda har rätt eller fel. Ja. Det ska bli väldigt spännande. Det blir spännande. Vi drar igång gånger hjulet för dig. Ja. Och så tar vi och ställer oss på plats. Du lagar mat till vardags till pensionärer. Ja. Eller hur? Ja. Vad är favoriträtten för dem? Ja, det... Från grunden? Ja, det gör vi. Jag försöker få dig att tänka på annat nu. Ja. Kolla på det. Ja. Katarina, knappen är din precis när du vill. Du har 225 000. Där tar vi. Här och nu. Ja. Där tar vi. Och frågan är då om det blir 225 000 eller om det blir 450 000. Ja. Det kan också bli 675 000 om det blir gånger 3. Det kan bli 900 000. Men det kan också bli 10 gånger pengarna. Ja. Och då blir det 2 250 000. Titta, det här. Det ser ganska bra. Åh, gud! Nej! Ja, men, vadå nej? Du har vunnit 675 000 kronor! Åh, gud! Vad grattis! Här kommer brorsan Kent. Underbart! 675 000 kronor! Grattis! Nu ska jag kolla sms. Ja, ska vi kolla sms. Häng på här. Det är lite halt med det här glittret. Vad roligt. Vad roligt. Ja, Magnus. Jag var riktigt... Nej, stanna kvar du, Kent. Stanna kvar du. Får jag bara säga, vad kul. Ja, jag är jätteglad för dig och för dina döttrar. Magnus, fantastiskt glad över att du har varit här och bjudit på ny musik. Tack för att jag fick komma. Jag sa det förut, din signatur är verkligen din röst, måste man säga. Vi ska